Spegel, spegel i handen där. Säg vem som snyggast i den här skogen är. Jag visste det. Det är jag. Kom in. Hej mormor. Hej Rödluvan. Vad mår du då? Ja, idag känner jag mig lite bättre. Titta vilka jag har med mig. Vilka är ni? Goddag tant. Jag heter Hans och det är min syster Greta. Vi har gått vilse i skogen. Goddag tant. Vilken tur att ni träffade Rödluvan. Då behöver ni inte vara rädda. Ja, hon kommer gående. Vi stod där åt häxans hus. Vi är inte rädda. Han hör vi ska stiga in. Jag behöver inte vara rädda. Slå er ner här så dricker vi lite saft. Jag ser att Rödluvan har tagit med sig lite till oss. Ja. Vi mötte jägaren på vägen. Han äter vargen. Han ser spår av. Han är farlig och listligt. Vi träffar vargen. Vi är också listiga. Vi lurade honom. Lurade honom. Jag bjöd honom på godis som jag fått från pepparkakshuset. Det tyckte han var väldigt gott. Så jag visade hur han skulle gå för att komma dit. Jag undrar hur det går. Tror ni att det är varje äter upp häxan? Eller häxan honom. Som ni pratar. Är det sant som ni säger? Ja, hej då. Ja, vi kanske ska gå och titta efter vad som har hänt. Jägaren har kanske redan träffat vargen. Jag tror jag vill hem. Om Om tant för nej så kanske. Vad sa du Rödluvan? Om mormor kommer med, ta käppen mormor. Ja, men då får ni visa vägen för jag har aldrig sett något pepparkakshus i den här skogen. Ja. Ja. Som om jag skulle behöva en käpp, va? Men man kan ju alltid låtsas. Knaprigt knus. Vem är det som knaprar på mitt hus? Det är bara jag. Kom fram här för att känna på dig. Jag ser så dåligt.
är mjuk och fin päls du har. Var har du köpt den? Den är äkta. Ingen fuskpäls alls. Hur kommer det sig att du kommer på besök? Jag mötte barnen. Mums, mums. Barn? De berättade om dig och ditt fina hus. Vad sa de om mig? De sa att du hade godis för en som var hungrig. Och då valde du att komma hit. Det var bra. Kom så sätter vi oss här. Skulle varit gott med de små barnen i alla fall. Ska vi inte försöka fånga dem? Men tycker du verkligen det? Vi som har det så mysigt och trevligt tillsammans. Har du inte lite skinka och annat gott vi kan äta? Jo, jag kanske har något annat vi kan äta istället. Jag tycker det är så skönt att sitta här och bli kliad utav dig. Ja, det är en härlig känsla. Jag håller med. Det är skönt att sitta så här med dig. Jag har aldrig känt det så här förut. Inte jag heller. Vad är det som händer? Jag vet inte. Ja, men vi vet. Det är kärleken som har drabbat dig. Och det kan ingen stå emot. Häxan Maria är så kära, häxan Maria är så kära. Nej! Hej! Titta på dem. Kärleken har förvandlat dem. De har ju bara ögonen för varandra. Det sa bara klick. Åh, min kung, min kung. Åh, vad lyckligt han var före av mitt hus. Det är jag också. Det är jag med. Men titta, där är det ju! Han som har längtat så! Nej.